Och som en liten beställning kommer då nästa talare att prata om just det här. Och det är Viktor Lindbäck. Som ska tala om någonting som sannolikt drabbar alla oss som sitter här. Hur man kan använda kulturarvsbilder för goda samtal, glädje och lugn i demensvården. Och Viktor, du jobbar med en app som aktiverar minnesaktiviteter, eller som med minnesaktiviteter, så är det, för demenssjuka. Och där använder du museer och arkivbilder som har öppna API-er. Ja. Då ska du få prata. Varsågod. Ja, tack. Jo, jag heter Viktor Lindbäck. Jag är projektledare för och initiativtagare till projektet Platsminnen. Och det är då ett projekt där vi arbetar med öppna data och kulturarvsbilder riktat mot demensvården. Och där kommer bilderna till användning för att väcka minnen och skapa goda samtal. Genom appen Platsminnen så kommer användaren åt bokstavligen miljoner med bilder från museer, arkiv, institutioner som har gjort sina samlingar tillgängliga via öppna API:n. Och med en iPad som enda fysiska hjälpmedel så kan man då helt oberoende av tid och rum och även funktionshinder nå bilder som kan ge ökad livskvalitet och glädje. Appen Platsminnen är ju ett praktiskt redskap och det är ju byggt redan från dag ett för att svara mot ett praktiskt behov. Så jag tänker börja med att visa en film hur det kan se ut när man arbetar med platsminnen mitt i vardagen och mitt i verkligheten på ett äldreboende. Och filmen jag ska visa är inspelad på Löjtnantsgården i Stockholm. Här kommer den. Låter du kika på den här appen? Platsminnen heter den ju. Tror du att jag skulle kunna lära mig den? Det tror jag. Vi använder surfplatta med appen Platsminnen i vårt dagliga arbete tillsammans med personerna som bor här. Jo, vi tittar på bilderna tillsammans på surfplattan. Och eftersom det är fotografier från olika platser i hela Sverige så uppkommer många, väldigt många trevliga samtal. Många minnen väcks till liv. Man fångar upp det som man vet om personen, kanske för in på lite frågor om var man kommer ifrån och om man har jobbat någonstans och med vad och olika platser i livet kanske så som har varit viktiga. Så skriver vi in det i sökfältet och trycker klar och så hittar ju appen sina foton. Sen startar bara samtalet. Det kommer igång av sig självt kan man säga. Det är en väldigt fin aktivitet, det vet vi ju alla. Vi har ju alla fotoalbum hemma från den gamla tiden innan tekniken slog igenom, eller vad jag ska säga. Och jag tror att det handlar om när bilden rör på sig. Den kommer fram så här, så det blir lite rörelse. Den står ju still, men när den kommer fram rör den på sig. Och då tror jag att det lockar mer än att man tittar i fotoalbumet. Det vi märker, det är ju vad som händer här och nu, i stunden. Och att man får en meningsfull upplevelse här och nu. Det är ju det som är vitsen med reminiscensmetoden, om vi så säger. Att hitta minnen med hjälp av triggers, till exempel fotografier eller saker som är betydelsefulla. Det är ju så med personer som har demenssjukdomar att det viktiga är att uppleva kvalitet här och nu i livet. Det är ju så. Men man ser ju på kroppsspråket och blicken att det är något som händer. Pigga på sig, om jag säger så då, minnesmässigt. Men vi har en dam upp hos oss som är som, hon blir nästan som en ung flicka i sättet att glittra och röra sig och så.
Det är helt fantastiskt att se. Nu har inte hon ro att sitta så länge, men det man hinner fånga innan hon är på språng, det ger ju utdelning, verkligen. Det finns många fördelar att använda teknik och appar i äldrevården. Och äldrevården måste vara öppen för att ta in den tekniken. Och det tycker jag att vi är bra på här på Löjtnantsgården. En bild säger mer än 1000 ord. Helt enkelt. Ja, så kan det se ut när platsminnen är i praktisk användning. Och Löjtnantsgården är ju ett av ett 30-tal verksamheter med inriktning mot demens som har pilotarbetat med platsminnen under de senaste 2 åren. Och det är ju för att få feedback från vården och framförallt från de demenssjuka själva och verkligen göra någonting som kan fungera både nu och i framtiden och även är utvecklingsbart i verkligheten. Någonstans har ju projektet börjat och det har ju varken börjat i vården eller i den digitala världen. Utan platsminnen, det har faktiskt börjat på en hembygdsgård utanför Överkalix i byn Gyljen, närmare bestämt. Det var så här att jag var inblandad i att göra en hembygdsbok. Och i en hembygdsbok måste ju ingå foton. Så från den där lilla byn Gyljen så kom det till slut in drygt 1500 bilder som blev inskannade. Och det är som med gamla foton att ofta ligger de ju i såna här travar i kuvert och kakburkar och ingen vet riktigt vem som är vem på fotona. Så då följde det sig ganska naturligt att kontakta äldreboendet, Brännagården, för att få hjälp med identifiering av en del av de äldsta bilderna. Så ett gäng från Brännagården, både med och utan demensdiagnos, blev inbjudna till byastugan för att få se lite gamla bilder och kanske kunna ge lite information och väcka lite minnen. Och det var där jag för första gången med egna ögon fick se vad som kan hända när en person med demensdiagnos får se gamla bilder. Jag har själv sett när människor som praktiskt taget inte är kontaktbara plötsligt kan bli fullständigt glasklara och berätta om sin första skoldag 1939. Och när de ser skolfotot så kan de minnas vad klasskompisarna hette och vad fröken hette och vad färgen på klänningen var. Så att det där var ju väldigt spännande att se. Det är någonting magiskt med foton och det skapar ju samtal. Det går ju verkligen tvärs över både tid och rum. Och det där märkte ju även personalen av, och det var ju de som kontaktade mig efter den här träffen med bildvisning och talade om att ja, men personer som hade fått se bilderna var ju glada och pigga resten av dagen, även om de kanske nu inte kom ihåg på grund av sin sjukdom då att de hade varit och sett gamla foton. Så att arbetet med hembygdsboken gick vidare, men också då kontakterna med äldreboendet. Och jag började ju då få förfrågningar om bildvisning, bildspel, fotoutställningar med utskrivna bilder. Och det där fortsatte ju. Men det, hur trevligt det än är med fotoalbum och foton, så tar de plats. Och de är ju inte särskilt sökbara heller. Det finns ju inte bara något litet fält där man kan skriva in någonting och klicka på ett förstoringsglas så hittar man det man söker. Utan travarna bara växte och växte. Och till slut så körde jag omkring med drygt en kubikmeter norrbottniskt kulturarv i bilen. I form av bananlådor med travar med pärmar med plastfickor och foton. Kompletterat med en trave vikskärmar på takräcke. Så att jag insåg att nu är det kanske dags att inse att jag lever på 2000-talet och använda mig av den teknik och de möjligheter som finns här och nu. Så själva syftet med projektet och det som är basen i det är ju den här glädjen och magin som finns i bilder. Kommunikation, gemenskap, samhörighet. Men utan då det fysiska fotots begränsningar, att man går ett steg längre. Så att det där var då början. Och om man tittar på
platsminnen då med den nya tekniken. Som framgick av filmen så är det ju en app som är gjord för iPad. Det är ju ett väldigt enkelt format rent fysiskt att jobba med. Många äldre har ju begränsad rörlighet och ja, det ska helst vara i storleken bricka. Man kan sitta med det i knän om man sitter i rullstol, lätt att lägga upp på ett bord. Plus att det är ju faktiskt lättare att se på en iPad-skärm om man kan förstora upp det lite grann än vad det är att se på fysiska bilder även med hjälpmedel som förstoringsglas. Sen tillgängliggörs ju miljoner bilder från museer och arkiv. Vi började bygga platsminnen då på de API:n som tillgängliggörs via K-samsök och även då tillgång till platser. Men efterhand har ju fler bildkällor kopplats på och det här är ju ett arbete i ständig utveckling. Så att det kopplas ju kontinuerligt på fler nya bildkällor. Sen så är det ju många privatpersoner som sitter på intressanta bilder och även kommentarer till bilderna. Sen inom demensvården så pratar man ju också mycket om det här med livsberättelser. Att man redan tidigt i sjukdomen börjar skriva ner information om sånt som har varit viktigt för en person i livet. Och det kan ju vara text, det kan vara foton, det kan vara inspelningar. Så att appen platsminnen, förutom då den här sökfunktionen i befintliga bildkällor, så kommer den också att ge användarna möjligheter att göra egna personliga bildsamlingar och även då göra egna livsberättelser. Tänk att mina minnen finns i den där plattan, det är ju helt fantastiskt. 93-årig kvinna med demenssjukdom, första gången hon fick sig en iPad och platsminnen. För att här fanns det ju lite tveksamheter i början. Jag blev lite ifrågasatt när jag började prata om iPads och äldre och demens. Utan många sa ju bara rakt av att det där kommer aldrig att gå. Att även gamlingar och teknik, det går inte. Men faktum är att jag har aldrig haft några problem och inte heller personalen som jobbar ute på boendena med de äldre. Utan problemen har istället varit teknikovan personal som kanske själva har känt sig osäkra. För att det har bara varit positivt och även många har som stöttit och vridit och vänt på paddan och tyckte det var lite kul när bilden snurrar med. Men vilken fin tavla du har, är det många som har sagt. Och men tänk att mitt hus kom in i den där lilla plattan. Hur gick det till? Men sen så blir det som ingen mer djuplodande analys av hur huset kom in i den där lilla plattan, utan de är nöjda och glada och så är det. Att arbeta med platsminnen, som syntes på filmen, då, där satt de och sökte fritt bland fotona. Och en viktig funktion i platsminnen, det är ju sökfunktionen. På ett äldreboende så kommer ju ofta människor från lite olika håll och det funkar ju så med demenssjukdom att det är det som ligger långt borta i tiden. Det är ju barn och ungdomstiden som blir kvar allra längst. Och då är det ju ofta hemorten och tidiga arbeten och platser där man har bott tidigt i livet som blir intressanta. Sen det här med analoga pärmar, förutom att det är ganska volymkrävande, så är det ju det här med sökbarheten också. Ja, det blir besvärligt det där att sitta och bläddra, för att tanken går ju betydligt fortare än materian. Och speciellt när det handlar om personer med demensdiagnos så är det ju viktigt att man fångar stunden. Det går så snabbt det där när det glimrar till och de är klara. Och kan man då bara fånga in det på en gång så har man ju gjort den människan lycklig resten av dagen. Och det blir ju en god känsla som stannar kvar även fysiskt. Och det har ju, jag har faktiskt fått flera kommentarer från olika boenden om att de till och med har kunnat minska ner på lugnande medicinering på grund av att arbetet med platsminnen har gett så mycket. Man kan spara och organisera foton från sökningar och det är ju viktigt att man kan komma tillbaks till samlingar.
att personalen känner ju ofta sina boenden, och då har man en samling för exempelvis Evert, och man vet att Evert blir glad när han får titta på sina gamla traktorer. Och då finns där samlingen med Everts traktorer som man då kan plocka fram om man till exempel är orolig om kvällarna eller vid måltider. Man kan skapa egna samlingar av nytagna eller gamla foton. Många som flyttar in på boenden har ju med sig gamla foton och även album. Men livet tar ju inte slut för att man flyttar in på ett boende. Det går ju bara in i en ny fas. Och många boenden jobbar ju med aktiviteter och utflykter och pubkvällar och temadagar och annat. Och då kan man ju fota och lägga in i samlingar, och det blir också ett sätt att stärka sig själv. Och man kanske inte minns vad man gjorde igår, men då kan man titta på bilderna. Och som en kvinna sa efter en pubkväll, att tänk så roligt jag hade igår kväll. Man kan också skapa personliga bildspel med bakgrundsmusik och ljud, för att det här med musik och ljud, det är ju också en viktig del av minnet. Och den digitala tekniken, ja, men den är ju så lättanvänd och flexibel. Man behöver ju inte kalla in en trubadur, utan allting finns ju där i iPaden. Bygg och dela berättelser, foton, film, ljud och text. Dela är viktigt, inte minst med anhöriga. Och sen, ja, men det finns ju ibland berättelser och bilder som faktiskt kan vara av betydelse för det allmänna kulturarvet. Och självklart ska man också kunna dela med sig av det. Också bygg en personlig inloggningsskyddad livsberättelse. Det är ju viktigt det här med sekretess inom demensvården, att gör man en livsberättelse, då delar man den enbart med anhöriga man själv vill dela med, och med vårdgivare och inte med alla andra. Och dela och bygg vidare på livsberättelsen tillsammans med anhöriga och vårdgivare. Det är ju så att det kan ofta vara svårt som anhörig att prata med människor som har demenssjukdom. Men då gör ju det här med bilder och livsberättelsen att man får ett gemensamt samtalsämne. Och det gäller ju inte minst personer som fortfarande bor hemma med make, maka. Och det blir svårare och svårare med det dagliga umgänget. Men har man då en gemensam livsberättelse att bygga på och diskutera kring, så finns det ju ändå någonting positivt som förenar och skapar samtal. Sammanhang och samarbete. Som jag nämnt tidigare så utvecklas ju appen i samarbete med boenden och dagverksamheter. Och det är ju hela spannet från de som fortfarande bor hemma och går till såna här dagträffar och aktiviteter, till de personer som är på boenden och ofta då har både kroppsliga sjukdomar och demenssjukdom. Boenden över hela landet. Det är viktigt också att få en geografisk spridning. Jobba både med storstäder och landsbygd. Och också viktigt att kvalitetssäkra. Att få förankring och relevans hos målgruppen. Så därför är ju också Demensförbundet en viktig samarbetspartner. Och de har även varit inkopplade från dag ett. Och vi har ju regelbundna träffar och avstämningar och få synpunkter på teknikutvecklingen och hur man kan göra det ännu lättare att arbeta med. Så där kan det se ut på fotot mitt bland ostmackor och kaffekoppar. Så kan man plocka fram ett album och fota av bilder och lägga i en samling. Platsminnen används dagligen på enheten, och den höjer livskvaliteten för de boende hos oss. De boende uppskattar platsminnen mycket, och den öppnar upp för samtal, vilket i sin tur leder till gruppkänsla och att få vara del i ett sammanhang. Yrke och födelseort är saker som de flesta av oss har gemensamt, och detta väcker intressanta och meningsfulla samtal. Och det är så att styrkan med platsminnen, det är ju enkelheten. Det är ju väldigt flexibelt och lätt att anpassa till olika situationer och miljöer. Så man kan jobba med det individuellt, men man kan också jobba med det i grupp. Ofta kan det ju vara med personer med likartade intressen, kanske kommer från samma plats eller har något annat gemensamt intresse. Minnen ger glädje och lugn.
Som vi har nämnt tidigare så börjar ju arbets- och närminnet svika tidigt i demenssjukdomen. Och då blir ju de foton man hämtar via platsminnen ett hjälpmedel för att väcka minnen från tiden när man var frisk och aktiv. Och det är också sånt som stärker och bekräftar identiteten, ökad självkänsla, glädje som stannar kvar. Och det här med den ökade självkänslan, det är ju inte enbart minnena, utan det blir ju så att äldre människor har ju minnen från en tid som är otillgänglig för oss andra. Så det stärker ju också självkänslan att det är den sjuka själv som styr samtalet. Och också kan då ge nya samtalsämnen och ge information som man själv inte har en aning om. Jag var själv och provkörde platsminnen på ett boende i Överkalix. Och det var en gatubild där en stol stod framme vid vägkanten. Och jag tänkte ju inte någonting närmare på det, men personen jag satt och pratade med sa att ja, men det var så där man gjorde när man ville att bussen skulle stanna. För det var inte så där alldeles noga med avgång och ankomsttider, utan då ställde man fram stolen när man ville att bussen skulle stanna. Så det ger ju ett mervärde åt bilderna, och tänk om man då skulle kunna bevara det där tillsammans med bilden på något sätt för framtiden. En mycket orolig och ångestladdad kvinna blir lugn när jag sitter med henne och tittar på bilder från Skåne, hennes hembygd. Vi tittar och hon berättar, och efter cirka 15 minuter andas hon lugnt och fint och sitter stilla och lurar. På så sätt kan man minska medicinering. Och det här är ju också en intressant effekt som jag kommer att titta närmare på i det fortsatta arbetet med platsminnen. Och försöker också involvera forskningsvärlden, och min förhoppning är ju att kunna göra en mera ingående studie av att, ja, men vad är det som händer egentligen när de här effekterna uppstår, och hur kan man förstärka dem och hur kan man sprida den här arbetsmetoden. Reminiscens, det är ju så den heter, arbetsmetoden man använder sig av i platsminnen. Och reminiscensmetoden har man ju ofta pratat om i samband med så kallade minneslådor eller minnesväskor. Själva ordet betyder hågkomst, och syftet med metoden är ju det här med att väcka minnen. Man använder sig av triggers eller minnesväckare som man säger på svenska. Man kan jobba med föremål, man kan jobba med ljud, man kan jobba med musik, smak, lukt med mer. Vi satt här ute under lunchen bland annat och pratade om vad ett gammalt pepparkaksrecept kan väcka för minnen när man stoppar in kakorna i ugnen. Det finns många sätt att väcka minnen på. Än så länge har inte platsminnen stöd för lukt, men det kommer säkert. Det är ingen terapi, men det kan ha terapeutisk effekt. Och det är en metod som ofta används inom omvårdnadsarbete. Så här kan det se ut när man jobbar med en minneslåda eller med tre minneslådor. Och det här är ju ett sätt att arbeta med reminiscens, men det är ganska svårhanterligt. Både för museer och andra som tillhandahåller lådorna, men också för personalen som ska hantera det här i en ganska stressig och tidsbegränsad miljö ute på boenden och verksamheter. Sen är ju en låda, det man stoppar i, det ligger där, att den är inte särskilt flexibel. Ett annat problem med de här traditionella minneslådorna, det är ju att de håller på att bli föråldrade. Men de äldre blir ju yngre. De som idag flyttar in på boenden, men de lyssnade på Elvis och körde amerikanare. De lyssnade inte på dragspel och körde med häst och vagn. Så att det finns ju minneslådor som är relevanta, men som de är ju inte jättegamla grejer, men en del är ju närmast museala. Det är ju sånt som var mossigt redan på den tiden det begav sig. Och ofta finns där, det brukar vara den där obligatoriska kaffekvarnen. Och sen är det något sånt här mystiskt textilredskap som man måste ha gått en högre hemslöjdsutbildning på Sätergläntan för att begripa.
Utan platsminnen gör ju att men där kan man ju verkligen plocka fram sånt som är relevant. Och sen är det ju inga föremål som man tappar bort eller sånt som går sönder när man bläddrar i det. Eller sånt som behöver bytas ut. Och på tal om museala föremål så gjorde Norrbottens museum ett försök med lådor där man hade med fornfynd. Och tanken var ju god det där att föra ut museerna till de gamla, men det föll inte riktigt väl ut. Det var ett boende som skickade tillbaka en låda med en ilsken kommentar om att nog för att vi är gamla men inte är vi från stenåldern. Så platsminnen, det är ju reminiscens på ett nytt sätt. Och det är ju större möjligheter att arbeta utifrån enskilda individers intressen och erfarenheter. Lättare att hantera, krävs inga egentliga förberedelser. Det är ingen förvaring, det är inga fysiska grejer man måste konka runt och flytta på. Man behöver inte byta ut grejer, ingenting går sönder. Funkar både i grupp och individuellt. Och det är ju också platsminnen, både lever och växer med sina användare. Att det finns ju alla dessa bilder, de var drygt 5 miljoner senast jag räknade dem, men de har en tendens att bara bli fler och fler. Så sen kan man ju också lägga in personliga bilder, så det är alltid någonting som är aktuellt, både för tidpunkten och för personen, och också att ja, men det lever och förändras i takt med att en person eller en plats lever och förändras. Sen byter ju samtalet ofta ämne. Att sitter man och pratar med demenssjuka, att associationerna går ju i lite nya banor. Och då gör platsminnen att det är snabbt och lätt att man kan plocka fram bilder som passar samtalet. Jag har själv suttit på Brännagården och haft ett samtal med en drygt 90-årig kvinna från Svartbyn. Där vi börjar med att titta på bilder från själva byn. Och då börjar vi att se då Kalixälven, och så var det båtar, såna här gamla hembyggda träbåtar på älven. Och då började hon berätta om att hennes pappa hade ju byggt båtar. Ja, men då gjorde jag bara ett hastigt klick och ett svep på iPaden och direkt fick jag fram båtbyggarverktyg. Ja, men då kände hon ju igen pappas verktyg och stämningen steg ytterligare ett snäpp. Och den här båtbyggaren, han var ju händig på mer än ett sätt. Han hade ju också sytt skor. Jaha, ett klick till så fick jag fram bilder på skomakarverktyg och också på de här speciella näbbskorna eller länskorna som vi säger i Överkalix som man har sytt i de trakterna. Och sen när vi började titta på de här skorna så var ju en del ganska svarta till färgen, för att innan det fanns Gore-Tex då fick man göra sitt eget hopkok av tjära och björnflott. Och det gjorde ju att skorna blev lite mörka med tiden. Så det visste hon också. Så då började vi prata om hur man kokar skosmorning. Och sen måste man ju isolera med någonting. Och då är det ju skohö som gäller. Och jag tänkte, det kan ju aldrig finnas. Men jag lyckas få upp bilder på skohö i alla stadier av beredning. Så att det finns möjligheter. Sen heter det ju länskor, lindskor, och det är ju för att man har slutit till dem med såna här långa vävda band, och det lyckas jag ju också hitta mängder med bilder på band och med aktuella mönster och till och med vävskedarna man har använt och vävt dem med. Så att det finns möjligheter, och det kräver inga speciella förkunskaper eller förberedelser. Enkelt och snabbt, alltid tillgängligt, modern minneslåda. Fånga stunden. Man pratar ju ofta om det i demensvården, och här kan man ju verkligen bokstavligen göra det och alltid ha stöd av bilder. Också stöd i vardagliga situationer, måltider, påklädning med mera. Också livsberättelsen följer med sin användare när vårdgivarna byts ut. Det byts ju personal, och tillfällig personal kommer och går. Och sen är det också så att det blir fler och fler utrikesfödda som jobbar i vården. Och de har ju kanske inte alltid de svenska referensramarna, och de känner kanske ingen större sådär känslomässig affekt inför Kalles kaviar och Volvo PV. Men då kan man ju lätt plocka fram bilder via platsminnen.
Och här är ju ett exempel på vad som kan hända i mötet mellan personal och platsminnen och boenden. En man på enheten är oerhört motorintresserad och en av sommarungdomarna också. Så de sitter flera gånger under dagarna och kollar in snygga bilar och motorer. Mannen skiner som en sol och den 17-åriga sommarkillen frågar mig ett flertal gånger om verkligen mannen är sjuk. Eftersom han inte har något som helst dåligt minne när det gäller bilar och motorer. Så det blir också möten inte bara över tid och rum utan också över generationsgränser. Miljoner meningsfulla bilder som jag har nämnt och bildkällorna. Vi börjar ju med KSAM sök och platser. Nu är också Europeana med, Stockholmskällan, Finna. Alltså finska motsvarigheten till KSAM sök. Fler bildkällor läggs till. Man kan också göra egna foton tillgängliga. Delaktighet, lika villkor. Och bilder att dela och bevara. Nu har jag ju inte så många minuter kvar av min presentation och jag ska ju också hinna med att svara på eventuella frågor. Jag kommer ju också vara kvar här ikväll över middagen, jag är också här imorgon. Så det kommer ju att finnas fler tillfällen att prata. Men jag har också en öppen fråga att lägga ut här och det är ju hur kan museer och institutioner ta tillvara, tillgängliggöra och lagra all denna information? Jag har själv varken min bakgrund i vården eller i IT-världen utan det är ju inom arkeologin jag har börjat. Och där vet jag ju vikten av primärkällor och här har vi ju de livslevande och de sitter och kan bara prata rakt in i paddan. Så det är frågan hur tar man tillvara kunskapen och hur kan man bevara och sprida den? Och jag kan också nämna teknikutvecklingen, det är ju OnSpot Story som står för den och här är ju kontaktuppgifterna. Det är ju ett växande och levande projekt så att det kan man följa med på platsminnen.se. Finns även på Facebook. Det är också möjligt att söka bilder på platsminnen.se. Och där är mina kontaktuppgifter och så kontaktuppgifterna till OnSpot Story. Stort tack. Ja, tack. Verkligen målande beskrivning, men också väldigt roligt att se hur kulturarvsarbete kan bedrivas på ett helt annorlunda sätt än vad vi är vana vid. Mm. Är det någon som har någon fråga? Jag tror att vi har träffats en gång faktiskt nu jag kommer på. Var inte du med i någon slags planerings inför ny kulturpolitik för Miljöpartiet en gång? Nej, det var någon annan. Varsågod. Är appen licensbelagd eller är den open source? Appen är ju i sin nuvarande form ett redskap för vården. Så att nu medan vi har hållit på att pilotarbeta och byggt den så har den ju varit fri att ladda ner från App Store för alla som har en iPad. Men nu när det här blir ett färdigt redskap så kommer den ju att helt enkelt säljas som ett redskap. Däremot bilderna, om man då pratar där om licenser och sånt, det är ju olika för olika bilder och det står ju också en tydlig information varifrån de kommer och eventuellt upphovsrätt och vad man får göra och inte. Ja, en till fråga. Jag undrar, de bilder som användare väljer att dela offentligt, hur funkar det med deras, alltså hur de måste ge någon sorts tillåtelse? Jag tänker att de kanske har anhöriga som har andra åsikter om bilderna. De bilder som man väljer att dela, hur skyddar man dem? Du tänker på integritetsaspekten. Jag tänker att man brukar alltid behöva någon form av överenskommelse. Att jag har tagit del av villkoren när jag väljer att dela de här bilderna och de lagas här. Men i och med att det handlar om personer som är dementa. Hur löser ni frågan med bilder som delas och vilka som är del, alltså vilka som har delaktighet, ska man säga, till rättigheter till dem och i de bilderna och vilka som syns på bilderna? Mm. Nej, men det är ju ett avtal som man får upprätta med varje enskild användare. Det är ju i princip samma arbetsgång som man använder redan idag när det gäller livsberättelser. Och det fotograferas ju även idag på boenden.
Och där får man ju skriva på avtal, och det är ju samma sak här också när man skapar en livsberättelse, att ja, men det upprättas ett avtal, och har de då god man eller anhörig så är ju också de involverade i beslutet om vad som får delas och på vilket sätt. Missförstod jag dig, men jag förstod det som att de också kunde dela sina bilder så att alla kunde ta del av det. Den möjligheten kommer ju att finnas, och då finns det ju olika egentligen nivåer på delning. Om man då bortser från delning med vårdgivare och anhöriga, så är ju ambitionen om att man ska kunna dela bilder och göra dem tillgängliga till det allmänna kulturarvet. Och där måste ju tas beslut egentligen kring varje enskild bild. Ja, men det är som idag, till exempel platser, det kan ju vem som helst lägga in bilder och dela och göra offentliga. Och ja, man får ju jobba på liknande sätt. Och den funktionen är ju fortfarande lite grann under utveckling, men det är ju återigen där att det får man ju se, ja, men utifrån varje enskild situation och varje enskild bild. Sen finns ju också möjlighet att dela och kommentera via sociala medier, och tanken är ju att platsminnen, det är ju en gemensam plattform för alla som är intresserade av foton och kulturarv, oavsett demensdiagnos eller inte. Och tanken är ju att här ska man ju kunna mötas på lika villkor och dela och kommentera bilder oavsett sjukdom eller inte. Fler frågor? Ja, varsågod. Jag bara lurar på, är det många synonymer när det gäller ämnesordet? Nu vet inte jag om jag förstod. Är det många synonymer när det gäller ämnesorden? Ja, det är ju fritextsökning. Så söker du till exempel på häst, så kommer både gunghästar och arbetshästar. Och, finns ordet med i beskrivningen av bilden så kommer det upp. Eller menar du någonting annat? Nej, jag menar inte. I förhållande till flexibilitet och precision i sökningen. Ja. Nej, men där har vi ju, som det ser ut nu så är det ju flexibiliteten som är prioriterad, och det gör ju att man kanske får träffar som inte var riktigt som vad man tänkte, men då får man ju i så fall avgränsa sökningen, att ja, men vill man, söker man bara allmänt på båt så kommer det ju upp, ja, precis allting där båt ingår, men vill man då förfina det kan man ju söka på ett visst decennium, en viss typ av båt, en viss ort tillsammans med båt, för att då få träffar som är relevanta. Det tog en hel dag för er att börja ställa frågor. Tack! Jätterolig Tack. Presentation, du vet vad detta är. Tack. Och du är kvar. Och jag förstår att vi alla är något trötta, men jag kan också, jag vill lite grann avsluta den här dagen med att säga att jag började med att säga att jag är hedrad för att få leda det här, den här konferensen. Och det är ju sånt där man säger i början. Och efter den här dagen så kan jag säga stort tack för att jag får göra det, för det har varit en fantastisk dag. Och jag tycker man kan dela in den i tre delar. Det har varit en ganska tung teknikdel, men en teknikdel som faktiskt också måste, som har visat ganska tydligt att man måste ha ganska djup sakkunskap när man sysslar med den här tekniken. Väldigt roligt att se hur Librus kan man väldigt fort kan säga att ja, men det där kan vi göra, och så vet man redan vad man ska använda det till. Lika roligt som att se hur man använder 3D-teknik för att skanna mumier som vi inte kan komma åt annars, eller hällristningar som vi inte ens är riktigt säkra på att de finns där. Men också ganska fina politiska hyllningar till kulturarvskåren tycker jag att vi har fått, både från regionalpolitiker och från en nationell politiker. Så det är nog ganska det är inte helt vanligt tycker jag för den här sektorn, utan det känns som kulturarvet ligger rätt i tiden. Och också lite grann vart är vi på väg? Väldigt roligt att höra om crowdsourcing och att det är väldigt naturligt för oss som jobbar här att det är precis så. Det är det roliga med att lära sig utav även de som inte har fackkunskap, utan att man faktiskt samarbetar och att det blir ett slags utbytande av kunskap hela tiden. Eller precis som Viktor har nu presenterat,
Ja, man ställde fram en stol och då stannade bussen. I Stockholm ställer man fram en stol för det kommer aldrig någon buss ungefär idag. Väldigt fin dag. Den kommer att fortsätta på Riverton Hotel. Vet alla var den ligger? Jag är göteborgare men blev total genomskådad av taxichauffören igår för jag hittade inte alls. Riverton Hotel, ni kan ta sexan, nu måste ni rätta mig om jag fel här. Sexan spårvagn och då går ni av på Järntorget. Och då måste ni gå en bit därifrån och det var ingen som talade om för mig. Då måste man gå mot Stenpiren. Eller så byter man och tar ettan spårvagn och går av Stenpiren. Då ligger Riverton Hotel på höger sida. Det är ett ganska hög byggnad och vi ska sitta i Skybaren där ikväll. Och betala, nej, jo, vi som vill. Ja. Men ja, det är lika långt att gå som från Järntorget till Stenpiren. Men ni måste gå en bit oavsett, så är det. Och det är ett mingel där klockan 18 som är alkoholfritt. Vill man alkohola så står man för den kostnaden själv. Och har jag något mer att säga då? Ja, det var det sant. Det är regionens policy vad gäller alkoholservering. Så till skillnad från tidigare år så får ni köpa vin och öl och så själva. Men annars ses vi här imorgon klockan 9 igen. Glöm inte att jag har något i fickan och ett örhänge här framme. Och så varma applåd till allihopa idag.